Ja, det. Nu kan ni luta. Nu kan ni draga det. Nu kan ni äta upp det och doppa det där. Förstår jag? Följ med under 24 dagar. Det ska ju få höra upp alla grejer. Välkomna. ...65. 12 år gammal. Pappa fick inga jobb hemma. Hela samhället skulle dras söderöver. Så han och flera karlar från orten for att Märsta och bygd. Stockholmsregion skulle ju byggas upp. Mamma var hem vid oss. I vet morbror Marcus, han tyckte nog sann om oss. Jag kan inte tänka mig han. Han kom med en lejl tv och svartvitt en tid. Man såg i länder som räknade pengar. Det var en av Flintstone och vad det nu var för någonting. Men det var ändå någonting. Pappa såg framtiden är att då sommaren kommer så sa han nu far vi på semester. Och jag har inte menat på att vi har varit på någon semester före. Men i varje fall så ställde Mercedesen söderöver och jag for åt Märsta. Och en av kompisar han som han hade en lägenhet, nej hus. Och de själva hade flyttat ut i sommarbörningar. Och så då skulle vi få bo 2 veckor där och provbo. För pappa han såg ingen annan framtid än att flytta. Nybyggde hus i Svansjøle. 49,50. Jag tror det kostade 49 000 om inte minns fel. För provålder, och här var det sig. Fantastisk familj växte upp där i. Men jag tror aldrig pappa någonsin hade engagerat mig så mycket på så kort tid som under de här dagarna nätterna. Bland annat så minns jag han tog med, vi hade ju med fiskegrejer naturligtvis. Han tog med en kännhål eller vad de kallar den sjönätarna. Det var långa vasstrån och var högre än mig och vi så brötte oss igenom där. Och så kommer vi utan och så vart det något öppet och jag säger vänster som en stor stein och i snorten och draga och jag vet inte vad någon gör, jag vet inte fick någon fisk. Men i varje fall så engagerar man sig hårt. Men då bara hem. Jag glömmer aldrig den natten. Då sa han att vi ska köra hem om natten så jag ska sova unga. Och vi var ju då 3 syskon och så då var det 3 del. Deras barn av det huset vi hade skulle borta som kompisar så de skulle upp och få sig midnattssola. Och jag minns så väl, han kört hem över. I långt åt en blund. En av stenten från, jag tror hon hette han, hon satt upp på växelsparken fram mellan morsan och farsan och det var ihoptrådd bak där. Det var ljusare. Bromsade pappa en där garn och översta bränne. Och jag tog kastspödet och i vattenvärde det sprang snett ner över en allt av väster och så det dalabajken där han kom ut. Och bara på en mycket kort sträck fick jag 17 herrar och 2-åringar. Det är ju inte många gånger man har fått det, men just den där Marian, vi tror vi kom hem det var 50 om Marian. Och jag trodde mig på 2 sådana här klyk. Sprant upp snorten, snyggt parerad utav diskbanken och så tittade mamma upp i ögat och mamma säger du vad vi har. Jo, jag vet vad vi har. Vi ska hjälpa det samt. Och sen hur hon bara sig åt med pappa, jag vet inte. Kvännen kunde ju. Men i alla fall så bort det så vi vart kvar. Säger vad vi har.